Hallå där! Välkommen till Skillnadens trädgård och Sara Bäck på en höstdag i oktober. Jag är ute och tittar på mina höstgrönsaker. Jag har precis skördat en prima pak choi som du kan se i en annan video. Och jag kände att jag bara var tvungen att gå förbi den här oansenliga bädden också och titta om det möjligen finns någon daikon att skörda. Och ja, det gör det. Och då passar jag såklart på att göra en liten video om det. För jag har aldrig visat någon daikon tror jag. Annat än kanske på bild vid något tillfälle. Det här är en upphöjd bädd som jag snickrade förra året. Den är gjord för att kunna funka både som en sommarbädd men också som en kallbädd på vårkanten, som en kallbädd på hösten. Man kan täcka med lock. Och också kan fungera som en varmbänk på våren. Så det är många olika syften med den här växtplatsen. I våras satte jag ut väldigt tidiga grönsaker. Salladsplantor och olika asiatiska kålsorter och morötter. De skördades på sommaren. Jag rensade upp, grävde ner bokashi-kompost och satte ut pluggplantor av majrova, daikon, salladskål och någon typ av lökväxt tror jag också. Och nu på hösten så är det dags för skörd. Vi har skördat mycket salladskål här och också majrovorna som är jättefina. Men daikon, vad är det för någonting? Daikon är en typ av rättika kan man säga. Det är som om man föreställer sig en enorm rädisa. Den utvecklas bäst när det är korta dagar, alltså när det inte är så himla ljust ute. Det bör vara fuktigt i jorden, lite svalare temperaturer. Och då utvecklas från det lilla fröet en väldigt lång rot. Det finns olika typer av rättikor, daikon. Och den här sorten som jag odlar, den blir då hyfsat stor, hyfsat lång och är en imponerande gröda. Den används ungefär som en sån här, det är en krispig kåltyp, väldigt mild i smaken om man har odlat den på rätt sätt, men annars kan den ha lite mer peppriga toner också. Och man kan steka den, fräsa den, man kan använda den i olika mjölksyrningar och sådär. Är väldigt populär i det asiatiska köket. Och jag har ett gäng plantor kvar. Några gick i blom väldigt tidigt men några står här. Och så här ser bladen ut då. Så de har liksom en sån här klassisk kolnerv. Men bladet är ju inte likt liksom en kolväxt så. Men det påminner lite grann om majrovans blad ju. Och under här så döljer sig då en väldigt kul sak. Titta. Och nu ska vi se om jag kan få upp den här och om den är lika fin undertill. Titta. En liten mask på. En läcker bit. Jag tror att när jag ändå är igång och skördar att jag faktiskt ska ta en till. Här är en som har gått i blom. Och den illustrerar jättevid vad som händer när en sån här kolväxt går i blom. När den får spatt och tänker att den ska sätta frö istället. Och då sätter den här långa stängen. Och den utvecklas på bekostnad av roten. Så det bildas då inte den här liksom fina ätroten. Så den lägger vi åt sidan. Och så tar vi här. Wow! Kolla! Den har vuxit så fort så den har spruckit lite grann.
Men den ser jättefin ut. Kolla! Jätteroligt att få visa faktiskt. Och den här växten placerar sig i kategorin av grönsaker som passar att odla från sådd på sommaren, utvecklas väldigt fint sen på hösten. Och det som gör att den är mycket lättare att odla på hösten jämfört med våren, som har ungefär samma betingelser när det gäller väder och så, det är att på hösten så är ljuset dalande. Alltså dagarna blir mörkare och mörkare. På våren så startar vi med ganska mörka dagar, men sen ökar ljuset och då blir plantorna stressade och riskerar att gå i blom. Men på hösten är det mycket enklare, för då dalar ljuset. Så tillsammans med till exempel pak choi, salladskål och andra asiatiska grödor, komatsuna till exempel och kailan och såna saker, så är just daikon en suverän grönsak att odla. Sådd på sommaren i pluggbrätten just här och utplanterad i slutet av juli och därefter vattnad massor och omhuldad för att sedan skördas på hösten. Kul grönsak att odla, växer väldigt snabbt och är rolig att följa. Och nu skördad i Skillnadens trädgård. Tack för att ni följde med ut en snabbis och skördade, och hoppas att du blir sugen på att prova i din trädgård nästa år. Hej då!